Martin Smedberg-Dalense, startare mot Gävle, krönte det med ett drömmål. Berätta om målet. Ja, det var bland de snyggaste målet jag gjort, tror jag. Snabba reflexer och bra träning på gymmet som ligger bakom det hela. Men mål som mål. Fast situation, intränat. Ja, verkligen. Vi har tränat in den varianten. Tobbe ska komma första ytan och skarva in den. Så att, nu får vi ta bort den och hitta på något nytt. Nu väntar Djurgården på måndag på Gamla Ullevi. Tankar inför den matchen? Jo, men det ska bli en otroligt kul match. Ett formstarkt lag. Och vi har gått själv till de senaste matchen. Så att det kommer nog bli en folkfest. Jag hoppas vi kan bjuda upp till dans, om man säger så. Men nu är vi hemma på våran borg, Ullevi. Där vi har en fantastisk publik som kommer stötta oss. Så att, vi ser verkligen fram emot den här utmaningen.